Hej, välkommen till den här genomgången. Jag heter Nick Agriam. Jag har tänkt att gå igenom hela boken i M-matematik 3C. Som, om du är min elev, då det är den här boken som vi kommer att använda. Och som sagt, jag är Nick Agriam. Den miniräknare som jag kommer att använda hela kursen heter Casio FX9750. Ibland använder jag också GeoGebra för att särskilt om graferna. Men annars det här, den här boken som jag kommer att använda. Första kapitlet handlar om trigonometri. Och på sidan i din bok så ser du den här mål och begrepp. Så och har du modersmål som inte är svenska. Det är jätteviktigt att du måste kunna dem även på ditt språk, modersmål. Men även för de som har svenska som modersmål, det är inte den som vi använder varje dag. Så begrepp är jätteviktigt att man måste kunna dem också. Och målet här, jag ska inte läsa, du kan pausa den så att du kan läsa själv eller läsa den i din bok. Första delen av den här boken då är 1.1 repetition av viktig algebra. Så i 2C så lärde du jättemycket om algebra. Men den som jag ska gå igenom är kvadreringsregel. Vad är kvadreringsregel? Det ser ut så här. Vi har, om vi har A addera med B. Innan jag går igenom kvadreringsregel så jag tänkte på att om vi har två termer som vi ska multiplicera. Då multiplicerar vi det första termer till båda termen i andra parentesen då. Så har vi AC addera med AD. Och sen det andra termen till båda termer också. Så har vi addera med BC addera med BD. Men om vi har två faktorer som är samma, alltså a addera med b, multiplicera med a addera med b, både i parentes, då är det a addera med b i kvadrat. Och reglerna här är, som du har lärt dig, vi har a upphöjt till 2, addera med 2ab, addera med b upphöjt till 2. Varför säger man regler? Därför vi har också ett sätter med b, upp parentes upphöjt till 2. Så har vi a upphöjt till 2, subtraherar med 2ab, addera med b upphöjt till 2. Så till exempel om jag säger att jag har 3 minus 2b i kvadrat, så får vi a, det här är vårt a, och den här båda den här är vårt b upphöjt till 2. Så har vi 3 upphöjt till 2, subtraherar med 2. A är ju multiplicera med A, 3. Och B är ju 2B. Och sen addera med 2B i kvadrat. Så har vi 9 subtraherar med 12. 6 multiplicera med 2 är ju 12. B addera med 4B upphöjt till 2. Och det är samma sak också om vi har 3X subtraherar med addera med 4i till exempel i kvadrat. Så det här är vårt a och det här är vårt b. Så har vi 3x i parentes upphöjt till 2. Addera med 2 multiplicerar med 3x multiplicerar med 4i. Addera med 4i parentes i kvadrat. Så har vi 9x upphöjt till 2. Addera med, är det 6 multiplicerar med 4, är det 64, nej, vad är 64, 24 skulle jag säga. 24 xy, addera med 16 i upphöjt till 2. Då är det den kvadreringsregel. Som sagt, det här är bara repetition. Ska vi titta på konjugatregel också. Så om till exempel vi har a subtraherar med b. Och sen multiplicerar med a addera med b i parentes.
De är konjugata när en av de termerna är har motsatta tecken. Så en av dem är negativ, en av dem är positiv, så blir det konjugata. Vad är produkten för den här som vi har gjort innan? Vi multiplicerar båda. A upphöjt till 2. Och sen AB. Addera med AB. Och sen subtraherar vi med AB. Och då subtraherar vi med B upphöjt till 2. Och den här blir 0. Så har vi A upphöjt till 2. Subtraherar vi med B upphöjt till 2. Så konjugatregeln. AB. Multiplicerar med A. Addera med B. Är A upphöjt till 2, subtraherar med B upphöjt till 2. Så till exempel, jag har 3x subtraherar med 7. Och sen har jag 3x adderar med 7. Den här är konjugat därför att vi har negativ 7 och vi har positiv 7. Så har vi 9x upphöjt till 2. Kanske jag går för fort. Jag skriver så här, jag har 3x. Parentes upphöjt till 2, det här är vårt A. Sen subtraherar med B är ju 7 upphöjt till 2. Så har vi 9x upphöjt till 2, subtraherar med 49. Nästa. Undergradsekvationer. Enkla undergradsekvationer. Innan jag går där, jag ska pausa lite. Okej. Undergradsekvationer ser ut så här. A, x upphöjt till 2, addera med b, x, addera med c är lika med 0. Där a kan inte bli 0. Det går inte. Därför att när a blir 0 så har vi bara b, x. Om x är lika med, a är lika med 0 så har vi bara b, x, addera med c är lika med 0. Så ser vi att den här är inte undergrad. Ekvation mer. Det här är linjär ekvation. Så undergrad betyder att undergrads ekvation betyder att vi har upphöjt till 2. Okej, så jätteviktigt den här. Att A kan inte bli 0. Det kan bli positiv eller negativ men aldrig 0. För att kunna kalla undergrads ekvation. Ibland B är lika med 0. Så har vi bara ax upphöjt till 2. Addera med c är lika med 0. Den här som kallas för enkla undergrads ekvation. Hur löser man den här? Då löser man genom att vi subtraherar båda led med c. Så har vi ax upphöjt till 2 är lika med negativ c. Sen dividerar vi båda led med a. Och sen har vi x upphöjt till 2 är lika med roten, inte roten ur n, negativ c genom a. Sen tar vi roten ur till båda. Då har vi x är lika med positiv negativ roten ur c genom a. Okej? Det är därför att det är den som jag har visat innan här nu då. Okej, så om du tittar på den här rektangel här nu då, du vet att arean på den här är basen multiplicerad med höjden. Och vi har basen är 5x multiplicerad med x är lika med 45. Så ser du att du har 5x upphöjt till 2 är lika med 45. Då ser du att du har, som jag har visat här innan, du har ax upphöjt till 2 är lika med negativ c. Okej? Den här negativ c kan vara också negativ c. Så att vi kan ha också x upphöjt till 2 är lika med c också. Jag hoppas att du har fattat. Ax upphöjt till 2 är lika med negativ c. Men negativ c kan vara också ett negativt tal. Så kan, vi kan ha också x upphöjt till 2 är lika med c. Som har hänt med den här nu då. Vi har positiv 45, inte negativ 45. Så om vi dividerar båda led med 5. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 9. Och då tar vi roten ur av båda. Och sen när vi har ekvation, undergradsekvation. Vi har, de flesta i alla fall, är med två
rötter. Vi brukade x sub 1 är lika med negativ 3, x sub 2 är lika med 3. Vi brukade göra så i 2c. Okej. Vi ska läsa några. Det som du ser här, den första termen är vad vi kallas för kvadreringsregler. Regel. Det är minus, så har vi x upphöjt till 2, så tar vi 2 multiplicerar med x, multiplicerar med 3, adderar med 3 upphöjt till 2. Okej? Okay. Vi skulle visa här nu då. Där är kvadreringsreglerna som jag har gått igenom innan. Good. Då är vi tillbaka. Här nu då. Adderar med 6x är lika med 11. Och vi har x upphöjt till 2, så tar vi 6x, adderar med 9, adderar med 6x är lika med 11. Då är den här 0, så tar vi x upphöjt till 2, adderar med 9, så tar vi 9 är lika med 11, så tar vi 9. Den är 0, så har vi x upphöjt till 2 är lika med 2. Okej, så om vi tar ut en ur av båda. Då har vi x är lika med positiv negativ roten ur 2. Så har vi x 1 är lika med negativ roten ur 2. X 2 är lika med roten ur 2. De här är svaret. De här två rötter, säger man, är vad vi kallas för exakta rötter. Okej, okay? Så vi kan också ha ungefär. Ungefärliga rötter. Och det är ungefärliga rötter genom att vi använder vår miniräknare, shift, roten ur 2 då. Då får vi ungefär 1,41. Den här kallas för närmevärde. Eller vi kallas för approximativ i matematik. Okej, okay, approximativa värde. Det är jätteviktigt att du lär dig också de termerna som man använder i matematik. Du läser ändå 3C. Okej, okay, nästa exempel är vi skulle bestämma triangels area. Så triangels area, vi vet det redan, det är basen multiplicerar med höjden genom 2. Så vi måste ha basen då, det är det. Vad kallas den? X subtraherar med 4 och sen x adderar med 3 genom 2. Det är vårt area. Men vad är x? Du kan göra det genom att du ska titta på, använda de som du har lärt dig, Pythagoras sats. Och vad är Pythagoras sats nu då? Det är ju a upphöjt till 2, adderar med b upphöjt till 2, är lika med c upphöjt till 2. Alltså kvadraten av de två kateterna är lika med det hypotenusan. Vad är hypotenusan? Det här är hypotenusan. Och de här två, vad vi kallar för kateter. Okej? Okay? Så det spelar ingen roll vilken av dem. Men de heter kateter bägge två. Katet, en katet, två kateter. Okej, okay, då tittar vi här. Då har vi x adderar med 3. Och sen e. Förlåt. Upphöjt till 2, adderar med x subtraherar med 4, upphöjt till 2 är lika med x adderar med 10, upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2, adderar med 2 multiplicerar med x multiplicerar med 3, kvadreringsregel, 3 upphöjt till 2, adderar med x upphöjt till 2, subtraherar med 2 multiplicerar med x multiplicerar med 4, med 4. Addera med 4 upphöjt till 2 och sen
I högerled så har vi x upphöjt till 2. Addera med 2 multiplicerar med x multiplicerar med 10. Addera med 10 upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2, addera med 6x. Addera med 9. Addera med x upphöjt till 2. Subtrahera med 8x, addera med 16. Är lika med x upphöjt till 2. Addera med 20x. Addera med 100. Då har vi är 2x upphöjt till 2. Subtrahera med 2x. Addera med 25 är lika med x upphöjt till 2. Addera med 20x. Addera med 100. Okej, okay. Som jag ser nu är det är inte den som jag har förväntat. Då har vi, om vi har minus x till båda led, då har vi x upphöjt till 2. Och sen om vi subtraherar båda led med 20x, så har vi negativ 22x. Sen om vi subtraherar båda led med 100, har vi 75 är lika med 0. Den här kallas vi för fullständig andra grads ekvation. Innan jag löser den här så löser jag några andra, alltså går jag igenom några andra först. Så vi kommer tillbaka till det här sen. Kom ihåg bara. Jag ska först gå igenom nollproduktsmetoden. Vad händer då när du ska använda den här? Det här blir det så här. Vi har a. X upphöjt till 2, addera med bx, addera med c är lika med 0. Det är ju fullständig andragradsekvation. Ibland c blir 0. Så om c är lika med 0 så har vi bara ax upphöjt till 2, addera med bx är lika med 0. Den som du har lärt dig i faktorisering så har du x till båda. Så bryter du ut x så har du ax addera med b är lika med 0. Och sen jag brukar skriva så här. Där x är lika med 0 och den andra faktoren är ax addera med b är lika med 0. Och sen löser man ekvationen. Så oftast här när c är 0, en av de faktorerna är 0. Till exempel om vi har 2x upphöjt till 2 addera med 3x är lika med 0. Så om vi bryter x då så har vi x är lika med multiplicerar med 2x addera med 3 är lika med 0. Och nollproduktsmetoden heter det därför att de har, om du multiplicerar en med 0 då hela produkten blir 0. Till exempel x är lika med 0. Jag kallar den direkt x är lika med 0. Så 0 multiplicerar med någonting är 0. Och den andra roten är 2x addera med 3 är lika med 0. Dividerar vi med 2, dividerar vi med 2 så har vi x är lika med addera med 1,5 är lika med 0. Även om vi dividerar också det med 2. Så om vi subtraherar båda led med 1,5 så får vi x är lika med negativ 1,5. Och jag kallar den här för x2. Så om den här, om vi skulle titta på den här så har vi negativ 1,5 multiplicerar med 2 multiplicerar med 1, negativ 1,5, förlåt. Addera med 3 är lika med 0.
Så har vi negativ 1,5. Den här är ju negativ 3, så negativ 3 adderar med 3. De här är 0. Så spelar ingen roll hur stor den som är utanför parentesen, så länge den som är i parentesen 0. Då hela produkten av fakturerna är 0. Okej. Och sen tredje som du har gått igenom innan är också vi tittar på den här först. Ekvationen parentes x minus 2 multiplicerar med x upphöjt till 8 subtraherar med 81 är lika med 0 har reella rötter. Bestäm 3 reella till och med. Och sen produkterna av rötterna så har du x subtraherar med 2 och sen x upphöjt till 8 subtraherar med 81 lika med 0. Så har vi den här då x subtraherar med 2 är lika med 0. Och sen x upphöjt till 8 subtraherar med 81 är lika med 0. Så har vi. Om vi skulle ta den här nu då. Där vi båda led med 2. Då har vi x är lika med 2. Vi kallar den för x1 då. Och här då, 81. Vet du att 81 är 3 multiplicerar med 3 multiplicerar med 3 multiplicerar med 3. Så har du x upphöjt till 8. Addera med, subtraherar med 3 upphöjt till 4 är lika med 0. Om vi adderar båda led med 3 upphöjt till 4. Så den här är 0. Så har vi x upphöjt till 8 är lika med 3 upphöjt till 4. Så om vi tar en åttondel till båda led då. Då har vi x är lika med positiv negativ. Hoppas att du har lärt dig det. Att om du har jämntal rötter. Eller exponent. Det här är jämntal. Då har du hela tiden 2. Eller 4. Eller 6. Eller 8. Vi ska titta. Den här blir, vad blir det här nu då? 3 upphöjt till en halv blir den här. Så det är roten ur blir det. Roten ur av positiv, negativ, roten ur av 3. Så den andra roten är negativ roten ur 3. Den tredje är roten ur 3. Jag tror jag stannar här en liten stund så att ni blir inte så här tråkigt att lyssna. Så jag kallar den här för del 1 sen. Så jag ska stanna här så får ni del 2 senare. Ha det bra.